allihopa! Idag är det torsdag igen och jag har spelat in den här lite förväg för jag vet inte riktigt hur mina dagar kommer se ut när den här videon ska komma upp. Så jag har spelat in den i förväg som sagt, så att ni inte går miste om en video. För det vill vi ju inte hörni, eller hur? För ett tag sedan så var jag i stan och då tänkte jag att jag skulle införskaffa mig en helt ny sminkväska. Och jag köpte så sjukt mycket saker, så jag tänker liksom att ni kanske vill se det. För det är lite en grej man gör här på YouTube. Man visar vad man har köpt och ni tittar och är glada. Jag har ju inte varit riktigt inne i haul-sektionen av YouTube. Men eftersom jag har köpt så himla många roliga grejer så kan jag lika gärna bara dela med mig av det jag har köpt. För att det gör en bra video. Och ni får se vad jag använder för smink helt enkelt. Så vi kör! Så min första prio var att jag behövde köpa nagelsportningsmedel för att mina naglar krisar hela tiden. Jag hittar aldrig naglar som sitter kvar under en längre period. Och jag är inte sån här som målar samma färg hela tiden utan jag vill byta. Så när en färg börjar försvinna, då vill jag prova någonting nytt. Så, rätt så obvious. Så har jag köpt nagellacksborttagningsmedel och så här bomullspads. Så att jag kan ta bort mitt nagellack när det börjar bli fult. Mm. Och sen tycker jag att såna här, ni vet, det är bättre att jag bara visar. Såna här tatueringar som man sätter fast med vatten. Jag tycker sådana är så jävla coola. Så jag tänkte jag köper det och ha till i sommar för det kan vara kul att ha. Och sen så har jag varit sugen på att köpa lite nya lösögonfransar. Och som jag har sett på många av mina skönhetsvloggare till vänner att så använder de Ardells. Så jag köpte två par lösögonfransar från... Oj. Jag köpte två par lösögonfransar från Ardell. I modellen 116 black och 110 black. Jag vet inte ens om det är modellnamnen, men de köpte jag väl. Och sen har Rebecca och Fiona ju gjort ett samarbete med Swede. Så jag ville köpa deras lösögonfransar och se om de var någonting att hänga i julgranen. Och nu har jag haft den här sminkväskan ett tag, men sen köpte jag lösögonfranslim från Ardell också. Och sen när jag gick där inne så berättade de att det är viktigt att man ska ha en primer innan man lägger på sminket. Och jag är en sån här som aldrig använt primer typ. Men jag köpte en primer från Studio Secrets på L'Oréal Paris. Den luktar inte ens något speciellt, jag vet inte ens varför jag sniffar på den. Men den är mysig att peta in i ansiktet, så den köpte jag. Nytt puder. Kan vara fint och fräscht det. Velvet Touch Soft Mist. Jag tror inte det här är en foundation. Det är Blur Cream. Och konsistensen på den här Blur Cream är så himla mysko. För den är verkligen... Alltså jag vill att ni ska se. Ah, ser ni? Det är som att klämma en finne typ. Och så bara sprutar ut torr jävla sörja som... Ja. Jag vet inte. Men den är inte så. Den känns inte så foundationig. Utan den känns lite mer mjuk eller vad man ska säga. Så... Den funkar jättebra. Jag har på mig den idag. En concealer till mina mörka ringar under ögonen. Sen frågade jag hon som jobbar inne på Åhléns. Bara, vad vet du om contouring? Och hon sa att det enklaste du kan använda dig av är den här. L'Oréal Paris Glam Bronze. Och en snedskuren borste, så det köpte jag, så man kan framhäva kindbenen, ni vet. Som man vill göra ibland. Och sen har den en, som en highlighter på sidan, som man kan highlighta. Jag är så himla bra på smink, hörni. En ny eyeliner från Lumine. Med en jättetunn pensel. Och det är också den jag har på mig idag. Och till sist, en nagelfil. Och när jag köpte alltihop så fick jag två grejer på köpet.
Ett nagellack från China Glaze. Jätteglittrigt silvrigt. Jag har inte provat den så jag vet inte om det är bra. Och sen en, den har inte ens öppnat. Jag vet inte ens vad det är. Not for sale. Okej. Intense concentrate for stretch marks and wrinkles. Så jag antar att det är någon kräm man ska ha på rynkor och bristningar. Jaha. Jag har inga rynkor. Så jag behöver den inte. Och det var det som jag tänkte visa. För det var allt jag hade att visa. Jag är faktiskt lite för lat för att vara överambitiös och visa närbild på allting. Men ni fattar väl typ vad det är jag har köpt, eller hur? Ni såg väl typ vad det var jag hade köpt. Let's hope so. Annars får ni helt enkelt bara kommentera här nedanför om det är någonting ni undrar över. Så ska jag försöka svara på de frågorna. Och det var allt för den här videon. Hoppas ni har en trevlig sommar än så länge. Trots att det fina vädret nu är borta och det har ersatts med ruskigt regn. Jag tycker det är mysigt med regn så här efter det har varit så här riktigt varma dagar. För då kan man kolla ikapp lite serier och lyssna på sommarprat med Clara Henry och ja, men ni vet. Och nu på söndag tänker jag faktiskt slå till med en ny Challenge Sunday. Så missa inte min kanal på söndag. Där det kommer en Challenge Sunday på en för första gången på en evighet. Så missa inte min kanal nu på söndag. Så ni får se ännu en Challenge Sunday som inte kommit upp på en evighet typ. Ja, jag tänker inte säga vad det är. Det får ni se då. Tack så mycket för att ni har kollat hörni. Vi ses igen på söndag. Ha en trevlig dag. Glöm inte bort att prenumerera på min kanal. Och så ses vi på söndag. Gud vad jag sagt det 100 gånger nu. Åh, hej då. Hej då. Bye. Hej då. Det var Felicias hej då för oss. Alltså, jag ska vara snurra idag. Tack för idag hörni. Och så ses vi nästa gång. Hej då. Glöm inte bort att prenumerera med.